Här vi går och tar ner en titt här nere vid stranden. Ja, nu är det så jäkla geggigt, men ja. Men det är så när man kampar. Ibland är det kalasväder. Ibland är det lite sämre väder. Det är sånt som är livet. Man kan inte bara ha kalasväder jämt. Ja. Vildmarksvägen. Molkom 12 km. Åldriga. Ja. Ja, jag kan tänka mig smockat på. Det är bra väder. Ja, nu är det dags att kolla maten. Så, ett av köken. Mangebo. Ja, det är inte världens bästa väder då. Det regnar ganska friskt. Nu tog jag nog en bakväg, men det gör ingenting. Ja, jag kan se mer platser. Ja, men det finns hans namn. Så vill jag se. Skötrum har de här. Tänker med det här imorgon när solen bara skiner. Kanonfint här. Ska vi kolla muggen? Idag är lite bättre väder i alla fall. Inga regn än så länge. De kläder man hade på sig igår när man anlände, de är dyngböta. Så det hänger ut lite kläder innan vi sticker till nästa ställe.